Välkomna till sista nyheter på lätt svenska för 2024. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Som stöd till nyheterna hittar ni en bild till varje nyhet som ökar er förståelse. Dessutom hittar ni också en ordlista där jag förklarar alla svåra ord på lätt svenska. Slutligen hittar ni 2 frågor till varje nyhet som ni kan träna er hörförståelse och svara på frågorna. Ni hittar rätt svar på frågorna under filmen i filmbeskrivningen. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ditt hemspråk. Dagens första nyhet har rubriken "Hyrorna höjs mycket". Men först tittar vi på ordlistan. Hyra, en hyra, det är pengar som du betalar för att bo i en lägenhet. En fastighetsägare, det är personen eller företaget som äger huset där lägenheterna finns. En hyresgäst, ja det är personen som hyr lägenheten, kallas för en hyresgäst. Att förhandla, det är ett verb, det betyder att diskutera för att komma överens om något. Och en gräns, till exempel, jag har nått min gräns nu. Det är en punkt, man har kommit till en punkt där man inte kan fortsätta. Som i exemplet här i nyheten. Här kommer den. Hyrorna höjs mycket. Ungefär 1,5 miljoner svenskar bor i hyreslägenheter. Nästa år ska hyrorna höjas igen. Och för många blir det en stor ökning. Höjningen är i genomsnitt nästan 5%. En person som idag betalar till exempel 8 000 kronor i månaden kommer efter höjningen att behöva betala 8 400 kronor. Hur mycket hyran höjs beror på var i Sverige man bor. Och i vissa områden höjs hyran med 2%, medan det i andra områden i Sverige höjs med upp till 6%. Och för många hyresgäster börjar de nya hyrorna gälla redan i januari. Det är fastighetsägarna och Hyresgästföreningen som förhandlar om hyrorna. De senaste åren har de haft många konflikter. Eftersom fastighetsägarna ofta vill höja hyrorna mer än vad Hyresgästföreningen tycker är rimligt. Att vara rimligt, det betyder att vad man tycker är okej. Att höja det rimligt. Carl-Johan Bergström som arbetar på Hyresgästföreningen säger att många människor är mycket oroliga. Många ringer och säger att de inte vet hur de ska ha råd med hyran. Ha råd, de vet att ha pengar, tillräckligt med pengar. Och nu är de oroliga att de inte har råd med att betala hyran. Vi har nått en gräns. Hyresgästerna klarar inte fler hyreshöjningar, säger han. Hur ser det ut för er? Kommer era hyror att höjas? Vad tycker ni är okej? En rimlig gräns, en rimlig nivå, en rimlig höjning? Tycker ni att 5% är okej eller det är för mycket? Okej, här kommer
Frågorna till nyheten. Hur mycket kan hyran höjas för en person som idag betalar 8 000 kronor i hyra? Vad sa jag i exemplet i nyheten? Och nummer 2. Varför är många hyresgäster oroliga enligt Hyresgästföreningen? Varför är de oroliga? Ni hittar rätt svar under filmen. Innan vi går vidare till nästa nyhet har jag en positiv nyhet som gäller min studieplanerare. Jag är äntligen klar. Jag har jobbat med denna i många månader och nu går det att köpa min studieplanerare för 119 kronor. Den har en massa grammatikregler i svenska språket. Den har grammatikövningar med facit så att ni kan träna och sen själva titta om ni har svarat rätt eller fel. Mina bästa tips på studieteknik. Där finns 21 skrivuppgifter om ni vill träna hemma eller ta med uppgifterna till skolan och träna på dem i skolan. Där finns språkutmaningar, textmallar och många andra viktiga resurser för din språkutveckling. Du kan klicka på det här lilla kortet uppe i skärmen så kommer du till min webbshop och där kan du köpa och ladda ner min studieplanerare som PDF om ni är intresserade. Då går vi vidare till vår andra nyhet som har rubriken Nu är kräksjukan här. Och kvinnan, tjejen här på bilden, hon är sjuk. Hon mår inte bra. Och vår ordlista börjar med kräksjukan. Det är en sjukdom som gör att man mår illa och kräks. Kräkas är alltså man kräks. Virus, det är små partiklar som kan göra oss sjuka. Magsjuka är alltså en sjukdom som gör att man mår dåligt i magen. Symptom, det är olika tecken på att man är sjuk. Symptom kan vara att man börjar få feber, att man blir yr, att man svettas, att man mår illa. Och diarré, inget roligt ord, men det är ju när man måste gå på toaletten hela tiden, ofta, och man har då löst bajs. Och det är något som man också kan få när man får kräksjukan. Här kommer nyheten. Kräksjukan är här igen, säger experter på Folkhälsomyndigheten. Den orsakas av ett virus. Och viruset gör att många blir magsjuka. Även om viruset finns hela året så sprider det sig mest nu under vintern. Vilket sker varje år. Sker, det betyder att det händer varje år. Kräksjukan sprider sig enkelt och den kan drabba både barn och vuxna. När någon smittas tar det oftast mellan 12 och 48 timmar innan människor blir sjuka. Symptomen är illamående, kräkningar, magont och ibland också diarré. Det bästa sättet att undvika att inte bli smittad är att tvätta händerna noggrant med tvål och vatten. Eftersom det tar bort viruset bättre än handsprit. Det visste inte jag. Men där ser man, tvätta händerna med tvål och vatten. Det är också bra att torka händerna på papper istället för handdukar. Eftersom viruset kan spridas via handdukar som används av många. Och jag har erfarenhet, jag och min familj, vi blev smittade av vinterkräksjukan förra helgen och hela familjen mådde katastrofdåligt. Ingen kul situation
när både vuxna och barn är sjuka, vem ska hjälpa varandra då? Nej, usch. Här kommer 2 frågor till nyheten. Vad är det bästa sättet för att minska risken att bli smittad av kräksjukan? Och hur lång tid tar det oftast innan någon blir sjuk efter att ha blivit smittad? Rätt svar under filmen. Då går vi vidare till sista nyheten som är en positiv nyhet, och det är att nu blir det ljusare igen. Och vi har ordlistan. Vintersolståndet, det är namnet på årets mörkaste dag när solen står som lägst på himlen. Vårdagjämning, det är när dag och natt är lika långa på våren. Midsommar, ja det är den tiden på året när dagarna är som längst och nätterna är som kortast. Jordklotet, det är jorden, den är rund, det är vår planet som heter jorden. Och här kommer nyheten. Lördagen den 21 december, alltså imorgon, är årets mörkaste dag. Det betyder att då är natten längst och dagen är som kortast. Och det kallas för vintersolståndet. Så efter imorgon, det är sista dagen, sen blir det då ljusare. Exakt tid för detta är klockan 20 över 10 på lördagsförmiddagen. Då är det som kortast. Efter vintersolståndet börjar det sakta bli ljusare igen. Halleluja! Dagarna blir längre även om skillnaden inte märks direkt såklart. I slutet av mars når vi vårdagjämningen. Det är när dag och natt är lika långa. Och därefter fortsätter dagarna att bli ljusare hela tiden, ända fram till midsommar och sommarsolståndet, då det börjar bli mörkare igen efter det. Okej, och här är frågorna till nyheten. Vad kallas årets mörkaste dag? Och när blir natt och dag lika långa igen? Vilken årstid är det? Och vad kallas det? Det var allt för de sista nyheterna på Lätt Svenska år 2024. Jag önskar er alla en god jul och ett gott nytt år. Och vi ses igen i januari. Ta hand om er. Hej!